Ja, 1441 som jag har lovat. Jag är väldigt sugen att göra det. Den som jag gjorde först var jättekomplicerad egentligen. Ibland, ibland. Det finns andra saker man kan göra att det blir lite, lite mindre komplicerat. Till exempel. Om ni tittar alla nämnare nu då. 3, 4, 12, 2, 6, 3. Alla går i 12 egentligen. Varför kan man inte multiplicera den här med 12? Allihopa. Och även den här med 12. Så ser ni att allting försvinner. Alla nämnaren försvinner. Så 12 dividerat med 3 är 4x. 12 dividerat med 4 3. 12 dividerat med 12 1. 12 dividerat med 2 6x 12 dividerat med 6 Negativ 2 12 dividerat med 3 4 gånger 2 är 8 Förstår ni inte vad jag så 24 dividerat med 3 är 8. Så ser ni nu att det blev väldigt, väldigt enkelt. Så, så nu, det är jättelätt för, för er att lösa den med med äh, additionsmetoden. Jag ska multiplicera den med 3. tre. för att den med 2, så att få bort den där. Så har jag hade jag red. Så har jag 8x plus 6 i är lika med 2. Och den andra andra, 18x minus 6 i är lika med 24. Den är 0. För jag 18 plus 8. 26 x Eller lika med 26. Och då dividerar vi. Ni ser inte där. Så vi, jag skriver att 26 x Eller lika med 26. Dividerar vi med 26 26. Så ser ni att x är lika med 1. Jag skriver där direkt. Så skriver vi också i lika med nästa senare. Okej. Okay. Ska vi titta på att jag ska lösa istället eller eliminera x istället. Så har vi 4x plus 3 i med 1. Så har vi 6x minus 2 i är lika med 8. Alltså, jag har skrivit av bara de där. Därför jag vill bli av med x den här gången. So, 4 går till 12, 6 går till 12. Så jag multiplicerar den med 3 multiplicerar den med 2. Exakt samma som vi gjorde där. Men, tvärtom. Den här blev 3, den här blev 2. Så den som vi får nu är 12x plus 9y. Och jag skulle vilja att det blir, den här blir negativ då. Därför det måste vara Motsatta också. 3. Och vi har negativ 12x plus 4 i. är lika med negativ 16. Har vi 0 där. Har vi 13y är lika med negativ 13. Och dividerat med 13. Dividerat med 13. Den här är mycket, mycket enklare än den jag hade tänkt från första början. Men som sagt, det finns olika sätt att lösa varje eh, problem i boken. Och Den som jag har valt innan, ja, det ställde till problem. Det var krångligt. Men jag tror den här är mycket, mycket enklare. Minus ett är det. Så, vi fick exakt samma. Ska vi titta om vi fick exakt samma. Där ja. Ett och minus ett. X är 1, i är minus ett. Och det här så mycket så här vi gör det. Men här, som ni ser, är ingenting. Inte så mycket. Den var snygg. Om ni kan tänka så till varenda uppgifter, att krångel är inte hela tiden det bästa. Eller det enkel, som man har tänkt är att det inte är hela tiden är det bästa. Det bästa hela tiden är att det blir enkelt tydligt att följa. Så jag är mer nöjd på den här del 2 än den del 1 som jag har gjort. Ha det gott.